Hallå igen, det här är äventyrsspelet Flux och vi tittar på hur besvärjelser funkar i den här korta videon. Besvärjelser lägger man här nere på sitt karaktärsblad och man kan se hur bra man är på varje besvärjelse. Det är färdigheter, varje besvärjelse är en färdighet. Magiken kan ha 3 stycken besvärjelser och börja med en, det är inte illa. Men riddaren kan bara ha 1 besvärjelse och börja med färdighetsvärde 0. Så kan det vara. När man använder en besvärjelse, till exempel om de här skulle möta en svartnisse i strid, så kan man använda besvärjelse om man har något som passar. I det här fallet så finns det en besvärjelse som fungerar som avståndsvapen. Det man gör först då är att man betalar 1 magipoäng. Det står här uppe hur mycket det kostar att använda besvärjelsen. Tar magiken sin magipoäng och lägger till banken. Plopp. Och sen slår man tärningar och ser vad som händer. Ganska ofta man slår tärningar och ser vad som händer. Här har vi alltså 5, 6, 2, det blir 13. Och sen så har ju magiken 3 i färdighetsvärde. Så 13, 16 blir det. Ooh, det här blir plus 2 i närstriden, i bonus. Så den här svartnissen blir ordentligt drabbad av en tankestöt och blir alldeles groggy. Det blir lättare att besegra i närstriden. Så kan det gå till med besvärjelser. Jag ska visa ett par andra exempel på vad besvärjelser kan göra. Andeskydd, den är ganska intressant. Det här är en typ permanent besvärjelse. Man använder på sig själv eller på någon annan. Och så slår man tärningar som vanligt när man vill använda den. Här, för att se om man lyckas. Här har vi 9 plus 3, det blir 12. Nej, lyckas inte. Men om vi ändrar en tärning här och säger att det blir mycket högre. Då lyckas man att ge andeskydd. Sa jag att man skulle ta bort en magipoäng nu? Det gjorde jag inte. När man använder den lägger man bort en magipoäng. Oavsett om man lyckas eller inte. Och om man lyckas så får man låsa en magipoäng på äventyrarens bild på karaktärsbladet. Då får man lägga bort en till sån här. Och lägga den på sig själv om man förtrollar sig själv. Nu står magiken och riddaren på samma ruta så magiken kanske ger ett andeskydd på riddaren. Så länge den ligger kvar här så får riddaren plus 1 på alla slag mot andar. Det kanske är bra för riddaren är inte så bra på att hantera det här med andar. Så kan vara ett bra skydd. I nästa video så ska vi nog faktiskt... nästa video så ska vi se ett exempel på det. Vi ses där. I nästa video som kommer nu så ska vi se på fluxkristaller. Förresten, vi måste kolla på ett par besvärjelser till bara för att det är spännande. Läkande skog. Man kan hela äventyren men bara om de finns i skog. Det står i en skog. Vad har vi mer? Tala med träd. Man får titta på översta kortet i draghögarna, äventyrskortshögarna. Det är inte alls dumt, det kommer vi se i sista videon med onda trollkaren. Det kan vara en jättebra fördel. Självläkning, helning som bara fungerar på sig själv. Vi tar en till för att vi kan. Tala med vinden. Här är också att titta på kort i höger. Ja, spännande. I nästa video så ska vi titta på fluxkristaller. De är bra att ha. Vi ses där.